vi iväg. Undrar om det här funkar. Kan jag så långzooma? Där är vi. Så här ser det ut. Och där är hon som kör. Hon är jätteglad. Och det är jag också. Så här ser jag ut, jag som filmar. Och nu kommer det se ut så här. Fast ut med asfalt. I ett år. Och utan barrskor. Ja. Och där ser en elefant. Nej, men så kommer det vara. Faktiskt sen. Det lovar vi. Hej då!